Få har modet, närvaron och tilliten att alltid kunna lyssna. Men vi kan alla förbättra vårt lyssnande och därmed förbättra vår egen och andras tillvaro. Några tips på situationer där du kan förbättra ditt lyssnande. 1. Med barnen. Jag har många föräldrar, inklusive mig själv, klagar på att barnen inte lyssnar. När vi frågar oss själva hur mycket vi egentligen lyssnar på våra barn och blir mer medvetna runt det brukar situationen ändras. Vi kan bara lära våra barn att lyssna genom att visa hur vi lyssnar. Och med dig själv. Lyssna till din egen intuition och inre röst. När vi saktar ner, andas och blir mer sanna med oss själva så får vi oftast mer gjort.